det gå för Pettersson? Hur ska det gå för Pettersson? Det får ni reda på om en stund, för då blir det äkta Söderbuskis i TV2. Vad fan menas med det här? Det är jag som bjuder på kalaset och på denna högtidsdag. Inte mer om det nu. Jag tar inte mun så full, farbror. Jag håller av Ingrid. Och är det så hon håller av mig så är det väl inget som hindrar. Inget som hindrar! Vänta, vänta också själva! Fä! Fä! Men är det inte blända? Vad jobbar du här nu? Ja visst, jag jobbar inom stadet där inne, vet du. Men jag heter Pettersson. Pettersson, sa jag. Om någon frågar efter Pettersson så är det jag. Hur ska det gå för Pettersson? Första delen nu ikväll i TV2. Ja, om en liten stund, det är drygt en timme, en och en halv timme ungefär till dess att klockan blir 20:10. För då får vi som sagt se den första delen av Hur ska det gå för Pettersson? TV2-kvällen i övrigt denna fredag fortsätter nu närmast med regionala nyheter. Klockan 19 blir rapport.